sidan, jag heter Jenny. Ja, jag heter Henrik från Glöd Bistro Lounge i Höganäs. Mm. Om du har sett några andra videofilmer vi har spelat in så vet du att vi försöker återskapa en parfym i fysiska drinkar eller maträtter eller glassar. Och oftast alla vi drinkar blir det alltså. Undrar det är lättast och godast. Nu i alla fall ska vi ge oss på Hugo Boss Element. En jättegod parfym har funnits några år på marknaden. En av de mer populära Hugo Boss parfymerna och en av de mest lättillgängliga. Jag skulle säga den här passar rätt många passar olika typer av män. Vilket Hugo Boss ofta gör. Hugo Boss är enkelt. Man kan nästan gå in och köpa vilken som och det passar nästan alla. Vi ska se vad som är i den här. Om du har Hugo Boss Element hemma så ta upp den just nu och spruta lite så ska vi se. Tackar, tackar. Tackar. Mm. Här var det mycket. Citrus. Av alla varianter, alltså mycket, alla citrusfrukter egentligen. Mm, alla. Allt ifrån de runda blodapelsinerna och mandarinerna till lime och bara till lime och citron och hela. Det är liksom runt och sött. Och så har vi ingefära, va? Ingefära. Vi har lite i... Tänk färsk ingefära. Ja. Och vad har du med? Jag har koriander lite kanske. Mm. Men det är bara för att jag gillar koriander så då hittar man det lätt. Ja. Tjejer gillar ofta koriander, killar gör det inte. Du gillar inte koriander. Jag är ingen större fan av det. Jag kan äta det men... Precis som alla andra killar jag träffat i hela mitt liv. Jag gillar inte koriander. Okej. Men vi gör något så här. Ska vi skapa detta då? Vad tycker du? Eftersom vi nu har lite koriander i början så får vi ta och börja med det. Mm-hmm. Så några löv eller vad säger med blad och koriander i det. Så vi trycker till lite. Så vi får ut lite av saften för fram lite smaken, men var försiktiga för koriander är en väldigt genomträngande. Så man får inte få för mycket heller. Mm. Sen tar vi lite blandad limoncello. Mm. Fantastiskt. Blandad limoncello, vad menar du med det? Alltså det är ju inte bara, det är ju olika citrusfrukter i den ju som gör att... Okay. Stopp. Blablabla. Måste ha sånt. Det här är den första drinken vi har spelat in idag. Ingefära i form av ginger ale. Det är lite mildare än en... Det är någonting. Ja. Så tycker jag att vi avslutar för runda av lite med lite runda toner. Pressa lite apelsin. Mm. Färsk bara. Okej, tar jag den här. Så ja, lite till. Sådär. Också lite isbitar på det. Ja. Varsågod, en liten smaksked. Jag måste bara inte strypa. Vill du ha lite mer? Vill du ha påfyllning? Tackar. Mm. Vi kan... Det är helt fel. Nej, men vi skulle kunna ta lite avrundning med apelsin. Jag tycker den är lite vass fortfarande i citrussmaken. Mm. Hade vi haft mandarin eller någonting så skulle det vara bra. Men vi testar lite apelsin nu eftersom vi har det. Mm. Köper jag lite mer här. Där. Inte lite till kanske. Perfekt. Så. Vilken är din favoritdrink annars? Jag är en gammal hellig gin och tonic. Mm. Det är i alla former allting. Mm. Så ja. Där. Fick vi en helt annan avrundning. Fortfarande? Ska vi inte ha lite socker eller någonting? Du tänker ha lite socker? Alltså vi slänger ju i honung igen. Ja, framförallt du slänger ju honung i allting. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, jag ska se. Jag är nästan övertygad att det här blir bra, för mycket socker. Okej, okay. Du kan pröva först. Jag tyckte det var bättre innan. Jag tyckte det blev för mycket socker nu. För sött. Okej då, ja. Du, ja, jag ger mig. Ja? Mm, du kan ha rätt där. Och då är det bäst vi slutar när jag fick ha rätt. Just det. Tack och hej.
Hej då.